Nu har min vapendragare den häst som fastnade hårdast i mitt hjärta sedan 1974 blivit hämtad av lantbrukstjänst i Linköping. Av en kostnad av 6770 kronor. Lyckekål hette han. Han kallades för Nicka. Han hette Lyckekål. Där är min adress och mitt kundnummer. Där ser ni. Vilket innebär att jag får ut 5437 kronor från sjukpension. Fick jag i måndags. Nu har jag inte en spänn. Så är det någon som vill bidra så att jag kan få äta resten av månaden. Och sådär. Och åka och hämta medicin och allting. Så får ni gärna hjälpa till. Jag har Swish 0708-219956. Och det här är någonting som har tagit fullständigt knäcken på mig. För att han var alldeles speciellt. Men nu har han i alla fall åkt till en pris av 6770 kronor. Pengar som jag inte har och inte kommer klara mig nu mer. Men han är borta i alla fall och det finns ingenting att tjafsa om. Men jag tar gärna emot bidrag så jag kan få äta och åka och hämta medicin och använda bilen. Tack.